någon som har lagt sig. Klick. Jag vill tacka mina föräldrar för allt stöd som de ger mig på alla områden. Det betyder oerhört mycket och hjälper mig nu med tillförsikt att ta på mig det ansvar och de uppgifter jag har som landets tronföljare. Det var en gång ett land där rikets allra högsta ämbete innehades av avkomlingar i rätt nedstigande led till den till Sverige år 1810 invandrade fursten av Pontecorvo. Det fanns de som skrev böcker och artiklar och menade att den sortens statsskick var odemokratiskt och fördummande. Men det brydde sig åskådarna inte ett skvatt om. De bockade och neg som de alltid hade gjort. Och kronprinsessan fyllde 18. Förr hade alla kungar skägg och kunde ge sig iväg lite vart som helst fast kameran var på. Han står där strax utanför bild. Han kommer snart tillbaka. Oscar den andre, kung av både Sverige och Norge. Oscar den andre är med på alla de riktigt gamla filmerna i arkivet. Det här är den allra äldsta. Oscar den andre, kronprins Gustav, som har bortom in, och så prins Eugen, som tar på sig mössan. Där borta rider Oscar den andre, längst till vänster. Honör och rak i ryggen, som om ingenting hänt, trots att han förlorat Norge och tvingats ändra valspråk från brödra folkens väl till Sveriges väl. Oscar den andres värld, blått och gult, damer i stora ljusa hattar och dubbelmoral. Det oskarianska om man så vill. De som litade på malkulorna och hoppades att världen alltid skulle förbli sig lik. Oljetrycket såldes på postorder för 1 krona. En kungafamilj att sätta upp med häftstift på väggen. Fast egentligen hade de kunnat vara bra många fler på bilden. Birgitta Normans svärmor till exempel, som till och med hade vågat se upp till slottet. Ja, han tyckte inte om det. Han blev väldigt ond. Han var väldigt barsk, den här Oscar andra. Och så sa han det att jag inte var van att mina utomäktenskapliga barn ger sig till känna. Ja, men jag är tvungen, ers majestät. För jag har ingenting att leva på. Ja, då fick hon i alla fall en livränta. Så länge hon levde så fick hon det ifrån hovet. Så det fick hon hämta varje månad. Jag var med henne flera gånger och hämtade pengar. Det var inte mycket på den tiden. Inte. Men så är det. 1907 får damerna ny kung att niga för. Gustav den femte. Sveriges nya drottning heter Victoria. Var prinsessa av Baden. De hade varit gifta i 26 år, Gustav och hon. Nu fick de åka runt och bli ompysslade på Eriksgatorna. Fast i det här laget hade kärleken dem emellan för länge sedan kommit på avvägar. Victoria, drottning av Sverige, med Soliden på Ölands andningshål. Klen och hostande, med nerverna i olag. Men med vilja och stål när det gäller att försvara den personliga kungamakten. Och ett spand i pisanare var ingen match. Du ska tänka dig en badisk prinsessa ifrån det badiska hovet som var mycket strängt. Mycket och hennes mamma var ju dotter till kejsar Wilhelm den första. Så du förstår att det var stränga preussiska regler då. Så att hon skulle då uppfostra mig
Och där fattades det en generation när min pappa inte var där. Gustav V var rätt uppsträckt han också. Och inte den som nojsade med barnbarnen precis. Sigvard Bernadotte till exempel. 8 år. Han var ju på mils avstånd från oss barn. Så det var ju inte den skillnaden. Det fanns ju inte den kontakt mellan olika generationer som det finns nu. Utan man sa egentligen ingenting, utan han pratade vänligt och klappade på huvudet. Och jag kommer ihåg att man fick kyssa honom på kind, och ibland så stacks det, för han hade såna här vaxade mustascher. Gustav V, gärna i uniform, och med egenheten att då göra honnör också med vänster hand. Och nästan alltid sitter ett sorgband där på rockärmen. Men det var ju alltid hovsorg i Sverige. Alltid. För det var ju alltid någon utav den här rikhaltiga undervegetationen utav tyska småförstar som hade dött. Och då älskade de att utbrista i hovsorg. Det krävdes inte så mycket för att bli kallad solstrålen i den kungaborgen. Men att kronprinsessan Margareta var en ljusglimt, det var nästan alla överens om. Hertigdotter från England och gift med Gustav Adolf. Han är 30 och det kommer att gå nästan 40 år till innan han får kalla sig Gustav den sjätte Adolf. Som prinsessa österifrån, Maria Pavlovna, 18 år och kusin till sista ryske tsaren. De har vigts i Ryssland, prins Wilhelm och hon. Och mer päls och plymglädje än så här finns det nästan inte. Ändå kommer hon rätt snart att tröttna på Sverige och ge sig iväg. Men hennes son Lennart Bernadotte minns fortfarande besöket hos tsarfamiljen i Moskva sommaren 1913. Jag tror nästan att jag skulle kunna hitta tillbaka nu i Kreml till den våning som vi bodde i. Om huset finns kvar vill säga, det kan ju hända att det är ombyggt där. Men jag vet precis var vi bodde och jag skulle kunna visa det på gamla fotografier. Den så kallade F-båten. Ett pansarfartyg sjösatt med all kunglig pompa och ståt. Gustav V, där uppe på podiet, tog öppet strid med regeringen de här åren. Han krävde mer pengar, omedelbart, till försvaret. Han fick högern och bönderna med sig. Pansarbåten blev en symbol eftersom den helt och hållet hade finansierats med privata medel. Sällan har ett krigsfartyg kommit till vattnet, välsignat av fler välpolerade hattar. Och inte ens en rätt fattig kolkörare i Hälsingland kunde låta bli att öppna på portmonnän. Jag minns att vi körde kol ner till Ljusne. Då samlade han pengar till en båt som de kallar för F-båten. Och där skrev de på farsans kolstig, skrev de F-båten. Han la 50 kronor in nedan. Stockholm central i februari 1914. Det är bönder i stan. Inte bara några enstaka, utan tiotusentals som kommer i 29 extra tåg för att visa sin trohet mot kungen. Det hela är ordnat nästan som en militärmanöver. Själva bondetåget drar igång den 6 februari klockan 09.00 med gudstjänster för de olika landskapen. Kvart över 10 bär det iväg mot slottet. 68 meter i minuten ska de gå. 30 000 bönder som slussas från olika Stockholmskyrkor till Gustav Adolfs torg och Norrbro och därifrån runt Logården upp för Slottsbacken. Många av fanorna och standaren är vävda och sydda bara för det här ögonblicket. I redliga män av Sveriges bondestam börjar Gustav V sitt så kallade borggårdstal. Och i fortsättningen är talet så kritiskt mot regeringen att statsminister Staff bestämmer sig för att avgå. Men bönderna jublar och sjunger kungssången.
och de som inte får plats inne på borggården kan lyssna där utanför på kronprins Gustav Adolf när han läser upp kungens tal. På slottsbacken utanför, det var jag. Där såg jag då alltså kungligheterna på talarstolen och hur torget var fullt av folk. Och de viftade och var storförtjusta åt evenemanget, så att säga. Vad är det för bild du har kvar i minnet av det? Vad ser du framför dig? Jag ser kungatalartribunen med respektive personer. Och sen så massan av folk. Det var ju ganska imponerande för en liten grabb på 7 år. Två dagar efter bondetåget kom ett mottåg, arbetartåget som det kallas. Statsminister Karl Staaff, till höger på väg att avgå, tar emot Hjalmar Branting utanför kanslihuset. Och det är kanske 50 000 demonstranter i tåget. Branting säger nej till kungens krav på mer pengar till försvaret. Och sekunderas bland annat av mannen längst till höger i den platta hatten, Per Albin Hansson. Drottning Victoria och landshövding Bergström. Och samtidigt en bild av första världskriget i Sverige. Röda korsvagnar med tiotusentals sjuka och svårt sårade krigsfångar som utväxlas mellan Ryssland och Tyskland. Och en svensk drottning som tycker illa om folkstyre och som brinner för det kejserliga Tysklands sak och inte gör någon hemlighet av det. Här håller första världskriget på att ta slut. De ser rätt obekymrade ut. Nästan lite nonchalanta. Ändå är det ingen bra tid för kungar och kejsare. Den 17 juli har den ryska tsarfamiljen skjutits. Och snart kommer drottning Victoria att tvingas fly i kulregn i sin brors slott i Karlsruhe i Tyskland. Men i Stockholm håller polisen hyfsad aning på folk och fä. Och efter ryska revolutionen, som verkar vara på väg att sprida sig som en farsot över hela Europa, är Gustav V mer glad än bekymrad över att Sverige har fått en vänsterregering som genomför allmän rösträtt och demokrati. En höstdag 1920, på stationen i Katrineholm, har Sverige plötsligt hunnit så långt på väg mot folkstyre att kung och drottning låter sig tas emot av Per Albin Hansson. Revolutionär för inte så många år sedan, men nu svensk försvarsminister. När den socialdemokratiska statsministern Hjalmar Branting, här på 1 maj samma år, nås av budet att kronprinsessan Margareta har dött, då rusar han upp till slottet, kramar om kronprinsen och gråter. Det är nästan så långt från klasskamp som det går att komma. Fast det skulle till ett hjärta av sten för att inte sörja. 38 år gammal och 5 barn. Gustav Adolf, Sigvard, Ingrid, Bertil och Karl Johan. Två år senare löper Patricia in i Göteborg med kronprinsen ombord. Kronprinsen och Lady Louise Mountbatten, Sveriges nya kronprinsessa. Den röda mattan är utrullad och den ska man stå på. Det fanns journalister som bekymrade sig över att Louise inte var tillräckligt förstlig och därför kanske inte borde få bli drottning. Men efter lite letande så hittade man Magnus Ladlås och Albrecht av Mecklenburg bland hennes anfäder. Åka skidor kunde hon. I parkerna utanför Ulriksdal, där Lennart Frimodig var trädgårdsarbetare på somrarna.
Han hade keps redan på den tiden. Ja, jag var där åren 24-26. Då bodde dåvarande kronprinsparet Gustav Adolf där. Och hans andra gemål, Louise hette hon visst. Han var omgift då, kronprinsen. Och du träffade prins Bertil någon gång? Ja, han var mycket där. Han åkte motorcykel. Så han fick bannar åt för han körde i parkgångarna när det var krattade. Och han nöjde ju oss för han visste det att fick faran träda på att då kunde han få en riktig örfil. Gustav V i Varberg 1925, när nya idrottsplatsen invigs. Hellre ett hyfsat 100-meterslopp än en konstutställning. Hellre spela kort än läsa en bok. Hellre krocket än teater. Och cigaretten i ett klassiskt munstycke. Ingenting gick upp mot tennis. Fattar det kort, jag ska till Särö och spela. Påstås han har sagt när Hjalmar Branting kom och ville berätta att storstrejken skulle bryta ut 1909. Gustav V skulle spela tennis, mest dubbel, i över 70 år. Och skaffade sig till och med tecknamn att spela under. Mr. G, han heter Mr. G. Han spelade under det namnet Mr. G tennis. Och jag spelade mot honom i bostad, i Särö, i Falkenberg. In också här i Stockholm. Var det en svår motståndare? Inte så svårt. Kungen hade alltid en bra tennispartner. Och kungen spelade och vann alltid matchen. Han var jägare Gustav V. Fasaner och harar och hjortar och rådjur. Och så älg. Den kungliga älgjakten på Hunneberg till exempel. Den här gången med pilsner och smörgåsar. Också till den spanska kungen Alfons den 13. Och vissa kungajakter lever kvar nästan som sägner ännu efter 80 år. Och de som var anställda på bolag på skogen då, åt Ljusnevåxen, de fick börja med att hugga upp en skyttelinje som gick ifrån Järvsjön ända ner till Svansvik i Norrbränningen. En 20 meter bred gata, ungefär 2 kilometer lång. Och sen när jakten började då fick de samla ihop en massa folk som gick i en så kallad drevkedja. Och föste älgarna framför sig då, ner emot den där skyttelinjen då, där de sköt älgarna. Så gick kungajakten till på den tiden. Drottning Victoria dog i Rom i april 1930. Inte bara det italienska kungaparet var med på minnesgudstjänsten, utan också den lille mannen som skakar hand mitt i bild, Benito Mussolini. Hinke Bergegren, den gamla anarkisten, hade uppståndelsen kring drottning Victorias begravning i tankarna när han höll sitt 40:e första majtal ute på Gärdet i Stockholm.
kamrater! Första maj i min barndom, det var superiets och kunglighetens stora högtidsdag. Karl den femtonde med stav och en storartad svans. Drottningen ut i med damerna i öppna kaleser. En väldrans kunglig militär kolleg runt Djurgården. Och i backar och på vägar samlades de nyfikna. Samma då dårar då som nu. Ett kungligt bröllop två år senare. I Tyskland den här gången. I en stad där Hitler utnämns till hedersmedborgare. Finns det någonting mer civilt än Gustav Adolf, brudgummens far? Här kommer de som ska gifta sig. Arvprins Gustav Adolf och Sibylla av Sachsen-Coburg i Gotha. Jag är mycket glad att kunna få hälsa er allihopa här. Prinsessan och jag tar detta tillfälle i akt att tacka er alla så mycket för er stora vänlighet som visats emot mig på olika sätt genom telegram, brev, blommor eller andra på annat vis. Sigvard Bernadotte gifte sig i London två år senare med polskan Erika Patsik. Det är ett äktenskap som Gustav V ogillar. Då går det som det går. Apanaget dras in och kabinettspasset. Och det tar 9 år innan herr Bernadotte, som man får kalla sig, träffar sin far och farfar igen. Det kostade att hoppa av laget. Jag var alltid, så att säga, såg mig själv som första reserv, alltså satt på bänken, så att säga. Och det tyckte jag inte var särskilt roligt. Man kom alltid i andra hand, liksom reserv. Och var reserv, det är samma som inte blir uttagen till landslaget. Ett Stockholmsbröllop. En vårfredag 1935. Och riktigt kungligt den här gången. Hon, prinsessan Ingrid. Han, kronprins Fredrik av Danmark. Och solen skiner på ordnar och kraschaner. Och livet är gott att leva. De har det rätt festligt här också, på utflykten utanför Tullgarn på pingstafton 1935. Där sitter prins Karl och hans dotter, hon som är drottning Astrid av Belgien och som man måste vara kung för att få kasta kottar på. Om de här bilderna fick bestämma skulle de leva hela 1900-talet ut. Men om bara några månader kommer en bil att bärgas vid Fivalstättersjön i Schweiz. Kung Leopold som körde bilen överlevde olyckan. Men drottning Astrid var död, bara 30 år gammal. Gustav V:s 75-årsdag på Tullgarn. Familjen och hovet och kungligt folk från Danmark och Norge. Uppvaktande med kurikör. Och så slottsbetjäningen som ställt sig i skuggan. Långt borta från händelsernas centrum och den lomhörda mikrofonen. Vi vill önska deras majestät goda, lugna och sorgfria tider. Och allt det som ger livet.
Hur var det med kungen? Intresserade han sig alls för anställda som du till exempel? Det tror jag knappast. Han märkte väl att man var ny, men dock inte mer. Det kan jag knappast säga. Hälsade han på dig? Ja, det gjorde han med första gångerna. Så kunde han ju nicka sådär. Och du är ny här, sa han då. Så då såg man ju att han märkte att man hade kommit i alla fall. När kungen stod ju på en helt annan plan. När du tilltalade kungen, vad sa du då? Det var Ers Majestät. De få gånger man nu varit i tillfälle att göra det. Det var ju inte vanligt. Och om han sa någonting till dig, visste han vad du hette? Det gjorde han väl knappast. Det tror jag knappast. En kylig kväll i oktober 1939 tar sig statschefen i Norden ut på slottsbalkongen i Stockholm. Det är krig igen ute i Europa. Och varje land behöver en symbol att sluta upp kring. En 83-åring i uniform på Barnens dag i Norrköping 1941. Mer maskerad än kallt stål kan det tyckas. Men om en månad kommer Gustav V att hota med att avgå om inte regeringen går med på att låta den stridande tyska divisionen Engelbrecht passera på svensk järnväg från Norge till Finland. Det är ett återfall i personlig maktutövning som inte kommer att glömmas i första taget. En av de bitraste upplevelser som jag har varit med om under de 24 år jag varit i riksdagen, det var det beslut som fattades 1941 om division Engelbrecht. Och det har icke vederlagts att inte det beslutet påverkades av ett kungligt abdikationshot. Kungen, kronprinsen, prins Karl, prins Gustav Adolf. Av alla de bilder från parader och invigningar som finns kvar sedan kriget är det här några av de märkligaste. För vem står där, i mitten längst bak, om inte Stig Wennerström? Han som kommer att bli den farligaste spionen i Sverige under det här århundradet. Under ett årtionde, från slutet av 30-talet och framåt, var sessorna på Haga ett stående inslag i veckotidningar och SF-journaler. Det fanns till och med mammor som trixade och höll på för att deras barn skulle få leka med prinsessorna. Jag lekte med prinsessorna i Haga och jag vet vid ett tillfälle att jag träffade prinsessa Sibylla på Skansen i samband med någon fest där. Umgicks ni med kungafamiljen? Nej, inte alls. Utan det var min mammas ansträngningar. Hon var mycket positivt inställd till hela kungahuset och tyckte det var väldigt roligt att jag fick umgås med prinsessorna. De var ju högst förtjusande. Jag minns särskilt prinsessan Desiree som jag tyckte var helt underbar. Så har de blivit fem ute på Haga. En arvprins, äntligen. För enligt successionsordningen av år 1810 ska det sitta en man på Sveriges tron och ingenting annat. Om 3 år, ännu inte 5 år gammal,
kom han att bli kronprins. För hans far, prins Gustav Adolf, är död. Omkommen då ett passagerarplan störtade på Kastrups flygfält utanför Köpenhamn. Hagaprinsessorna i svart. Och en sörjande kung som inte riktigt vet om han vill ha hjälp upp för kyrktrappan när hans sonson ska begravas. Sommar 1948 fyller Gustav V 90 år och skolklassen av gosskören står där på borggården och sjunger sånger som de tränat på halva vintern. Vi kom från en liten by i Norrbotten, eller i Jokkmokks kommun, som heter Puttaure, 125 invånare, och det tog 24 timmar att resa till Stockholm. Det var nog den största upplevelsen i min barndom, just den här resan till Stockholm. En liten pojke, en av pojkarna i gosskören. Han heter Bertil Bergqvist och för honom är den här dagen mycket, mycket stor. Det är han som ska utbringa levet för konungen. Jag talade med pojken nyss. Han berättade att han är 13 år och han har aldrig utbrakt något leve tidigare. Du var inte rädd för att säga fel när du skulle utbringa leve och sådär? Ja, det var väl där det skulle vara då i så fall, för att det där med att sjunga, det hade man hållit på med, men utbringa leven, det hade man kanske inte sån rutin på. Så det var nog där det satt i så fall, nervositeten, det är riktigt. Hjärtligt tack till er alla för den vackra hyllningen på min 90-årsdag. Tack ska ni ha alla. Två år senare sträcker sig leden av åskådare från svarta bårder längs begravningståget på väg mot Riddarholmskyrkan. Bredvid kistan, kungens stora vakt. Och längre fram i positionen, kungens livhäst, Dukat. Inte förr, tar 1800-talet slut i Sverige. Igot, den nåderikes och barmhärtiges namn, viga vi det förgängliga stoftet av den hedan gångne konung Gustav den femte till gravens vila. Utan Vilhelm Moberg skulle bilden av Gustav XV:s hov kanske aldrig ha fått några mörkare konturer än så. Men Moberg blev rasande när det började stå klart att hovet och flera höga tjänstemän varit indragna i en solkig utpressningsaffär. Det handlade om Kurt Heiby, som bara finns på ett enda fotografi i bildarkiven, men som påstås ha haft ett förhållande med Gustav V och fick rätt mycket pengar av hovet för att hålla tyst. När Heiby-affären läckte ut och det bland annat visade sig att Heiby tvingas in på sinnessjukhus, kopplades också justitiekanslern in. Man blev överraskad över den beredvillighet som även höga ämbets- och tjänstemän hade att tumma på lagregler för att skydda kungafamiljen och deras integritet. Heiby dömdes till fängelse för utpressning. Men det mest uppseendeväckande med affären var ändå hur hårdhänt det officiella Sverige hade slagit vakt kring Gustav V. En av dem som gick längst i det fallet var överståthållare Torsten Nothin. Hur stora pengar rörde det sig om som hovet betalade ut? Ja, det var inte några enorma summor, fast Nothin sa det att ni måste ju stoppa detta, ni kan ju inte göra kungen medellös. Så var det ju små belopp. Det rörde sig om ett par hundra tusen.
Och det var visserligen kanske 10 gånger så mycket som nu. Men det är ungefär vad en prins kan betala till sin frilla. Stockholms slott. Den 30 oktober 1950. I 43 år har Gustav Adolf varit kronprins. Jag tackar er för eder kärlek och trohet mot min älskade fader. Och jag försäkrar eder att jag ska försöka följa i hans fotspår. Leve Sverige, leve det! Den nya kronprinsen visas upp. Men sen tycker kungen att det får räcka. Nu går var och en hem till sitt. Det är ingen medborgare idag som har anledning att känna sig hotad. Kungsord från slottsbalkongen. Men alldeles andra visor sen. När republikanska klubben har möte och en kungaätare som Herbert Tingsten släpps lös. Vad bondeförbundet beträffar så har herr Hjalmarsson vittnat att de antagligen är monarkister. Jag tvivlar inte på det. Jag antar att deras intresse är begränsat. Monarki och republik kan ju inte ens med den mest hårda dialektik göras till en fråga om ökade mjölkpriser. Jag tror att... Problemet för republikanerna var bara att Gustav den VI Adolf var en så oförarglig kung. Han försökte till och med sätta sig in i ärendena, något som hans företrädare inte gärna hade gjort. Åtminstone inte om man får tro en av de många historierna om Gustav den V. Jag kan ju berätta en löjlig historia med en expeditionschef som tyckte att det var ett spektakel att kungen skulle skriva på allting. Att de vände sista sidan upp sen förutsattes att han inte läste det. Så han tog och ändrade om det där från sitt departement så att första sidan kom upp, då kungen fick bläddra då och ta rätt på det. Då skickade han ett bud, var snäll och lägg då som förut. Han var inte intresserad av att läsa akterna. Sen ställde ju Gustav VI Adolf lite till förargelse, för han utfrågade ju ministern om deras ärende. Möller var ju så förbannad för att han skulle veta vad det var för en kungörelse skulle utfärdas. En äldre, bildad herre, som gärna slog sig ner i utgrävningsgropar, som den här på Skede Mosse på Öland. Det här var han bra på. Kompetent, försiktig och omdömesgill. Engagerad så att det smittade av sig. Men så var det här med själva monarkin som fortfarande lutade sig mot uråldriga formuleringar om en personlig kungamakt. Jag, Carl Gustaf Folke Bertus. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. Vid Gud och hans heliga evangelium. Vid Gud och hans heliga evangelium. Att jag alltid ska vara. Att jag alltid ska vara. Sveriges, Götes och Vendes konung, Gustav den VI Adolf. Sveriges, Götes och Vendes konung, Gustav den VI Adolf. Huld och trogen. Huld och trogen. Med en så ung och oprövad kronprins hade det nu blivit politiskt möjligt att börja skriva om grundlagen. Det är den personliga kungamakten som ju alltid har varit det som man har opponerat sig emot. Nu tar man bort även de rent formella möjligheterna till en sån kungamakt. Och det är ett mycket stort steg i riktning mot ett konsekvent demokratiskt styrelseskick. Så var monarkin i Sverige på väg att även formellt bli den ceremoniella och representativa inrättning som det i praktiken varit sedan länge. Medan en äldre kung in i det sista levde upp till sitt valspråk, plikten framför allt. Mr. Vester, I wish you an extremely welcome to Sweden. I hope you have a good time with us. Pleased to meet you.
konung Gustav den sjätte Adolf har idag lördagen den 15 september 1973 klockan 20:35 lugnt och stilla avlidit. Karl den 16 Gustav, 27 år, student, sjöofficer, akademiska studier i historia, sociologi, statskunskap och ekonomi. Valspråk för Sverige i tiden. Vi är kungen! Ra! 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 En ny kung och en ny tid. Ja, när kungen 1973 befann sig på Sofiero och låg för sitt yttersta. Så var man orolig, säkerligen inte bara från polishåll utan också hovet, hur allmänheten skulle ta ett regimskifte. En ung man som skulle överta tronföljden. Och därför så beslöt man från ledningshåll att skicka ner två säkerhetspoliser till Sofiero och där avvakta och informeras om hur läget var. Och sen dess har kungen haft livvakt? Han har haft livvakt från den tiden kan man säga. Är du beväpnad? Alltid beväpnad. Tala om den gamla goda tiden. En kung och en drottning. Och 60-talsbilar. Och lite lagom regn i luften. Och inte skymten av en livvakt. Den fjärde kungen i Sverige under 1900-talet och den fjärde socialdemokratiska partiledaren. En enda gång, 1974, och Karl den 16 Gustav som kung var med om riksdagens högtidliga öppnande med Karl den 11:s drabanter och hela härligheten. Det gamla kungadömets sista tre bugningar. En mot diplomaterna, en mot riksdagen och en mot prinsessan Kristina. I fortsättningen öppnas riksmötet med mindre åthävor. Finns det överhuvudtaget en anordning som är mindre högtidlig, mindre ceremoniellt upphetsande än en rulltrappa med en riksdagens talman från Örebro? Nu har grundlagen skrivits om så att kungen tappat all politisk makt. Regeringen har kommit till utan hans inblandning. Han får inte leda alla de där konseljerna. Och han är inte längre chef för försvarsmakten. Men en kung är fortfarande kung. Och ett kungabröllop är svårslaget. Inte minst när det är första gången sedan 1797 som en regerande svensk kung gifte sig. Drottning Silvia, född som Melat. Inte sedan 1500-talet, på Karin Månsdotters dagar, hade en svensk kung gift sig med en kvinna
som inte hade ett första hus bakom ryggen. Det fanns ett gammalt strävsamt par i Stockholm som inte gått giftastankar på länge, men började tänka om efter det här. We are old enough. We've known each other for 33 years and we thought, well, we didn't really want to make a wedding at all, but it's so we found out that this was more or less necessary and there it is. En prins i Sverige 1976 som i 33 år avstått från att gifta sig med sin älskade för att den manliga arvsföljden inte skulle äventyras. There is of course one thing maybe that we regret, and that's not that, that we haven't been able to get married before, so that we haven't been able to have children. That's something that's is rather sad, but after all we're still very happy, aren't we? Very, very happy. Döper dig Victoria Ingrid Alice Desiree i faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Det är ingen tronarvinge han får hålla i. Inte än. Hennes yngre bror kommer att vara det i ett halvår. Men 1980 skrivs successionsordningen om så att Sverige kan få en kvinnlig statschef. Sverige, när det är som nervigast. Ett litet land i utkanten av Europa. Där kommunalråden tränat på sina tal i månader. Och hela samhället slagit igen för att kunna hurra och spela och sjunga när kungen och drottningen klivit ur helikoptrarna. En moderniserad monarki. Men med en statschef som fortfarande ska tilltalas ers majestät eller möjligen kungen. Och frågar man en prins som varit med i 90 år, så talar han till slut om isolering och ensamhet. Är det bra med monarki? Det tycker jag är en samhällsfråga. Ja, jag ställer sådant. Som jag inte kan svara på faktiskt. Eller rättare sagt, jag vill inte svara på den frågan. Jag vet inte. Det är fruktansvärt isolerat, det kan man säga. Men det är ju så när man är född till prins och uppfostrad som prins ända som barn. Så gick ju så långt så att till och med barnskötsaren kallade mig för prins hela tiden. Talade aldrig med du och aldrig med förnamn. Jag kommer ihåg, vi hade en engelsk barnsköterska och jag kommer mycket väl ihåg när hon var ganska sträng. Och när man gjorde någonting fel så sa hon alltid, oh dear prince, you can't do that. Åh, dyre prins, så får man inte göra. Den gången, i seklets början, fostrades prinsar till att bli första. Små barn i sjömansmössa fick lära sig att världen bred sig kring slottsparken och att vanlighet bara var till för andra. Ett annat slott, en annan park, en annan prins. Första rollen har skrivits om, men pjäsen är ändå till förväxling den andra lik. Med rollinnehavare som fötts in i handlingen och blivit föreställningens fångar. Av eget val och på publikens uttryckliga begäran. Att vi får